Hallå! Då har vi tagit oss hela vägen upp till Grängesberg. Idag ska vi utforska det gamla Grängesberg. Det är ett jättestort område här med massa häftiga byggnader och grejer. Och gamla Grängesberg har ju anor från 1500-talet då de började bryta järnmalm här. Och järnmalmen bröts ju ända fram till 1990, så det är lite häftigt. Så vad väntar vi på? Vi går! Men innan vi kör igång filmen så skulle jag vilja visa en helt fantastisk app som finns att ladda ner till din smartphone. Jag gör en gratis reklam för denna app för att jag tycker den är otroligt användbar för oss som är ute i skog och mark. Och för min del är det ju som ni vet övergivna platser. Med denna app kan du på en detaljerad modern karta slå på olika historiska kartlager för att se hur det såg ut tidigare, läsa om eventuella registrerade fornlämningar och kulturminnen och göra egna anteckningar om intressanta platser. Den är även perfekt för släktforskning om man vill ut och se hur förfäderna bodde eller för hembygdsföreningens torpinventering, eller varför inte den arkeologiskt intresserade. Appen tillhandahåller även offline-funktioner vilket gör att du innan du ger dig ut i skogen kan spara ner de kartlager du är intresserad av i din smartphone och du kan på så sätt navigera runt och se all information även på platser där du inte har täckning. I appen finns förutom den moderna topografiska kartan även följande kartlager. Generalstabskartan. Stormkartan 1700-tal till 1900-tal. Häradskartan. Ekonomiska kartan. Flygfoto från år 1960 och 1975. Jordeböckerna 1600-talet. Fornlämningar. Kulturlämningar. Historiska strandlinjer tillbaka till år 11000 f.Kr. Och även sockengränser. Är du intresserad av denna app så finns den att ladda ner till Android. Det jobbas med en version för även iPhone. Appen kostar 129 kronor och är en engångskostnad och hittas i Play-butiken. Gör som jag, ladda ner appen nu. Då tycker jag att vi går och kikar vad som finns här. Kolla, vad häftigt. Men det har rasat väldigt mycket där. Och vad jag har förstått så är denna byggnad en fördelningsstation. Eller en så kallad omformastation för elkraft. Och just denna byggnad är ju i riktigt, riktigt dåligt skick som vi ser. Så man kan nog inte gå överallt och kika. Ja. Och världens första kommersiella överföring av trefasväxelström skedde ju år 1893 just på denna plats. Så det är lite häftigt. De började ju med gruvdriften här redan på 1500-talet. Och på 1800-talet då så fanns det cirka 200 dagbrott och gruvor här. Och området ansågs ju vara en av Europas främsta fyndigheter av järnmalm. Runt 1970 då så blev marken så pass underminerad att man var tvungen att flytta centrum. Det gamla samhället hade delvis rasat ner i gruvan. Men här i den så kallade förbjudna zonen finns det fortfarande spår av bebyggelse. Och 1989 lämnade de sista gruvarbetarna sina arbeten. Nu håller vi på att göra en shorts-video på stället. På den här, titta. Och så skriver vi ett besök i Grängesberg. Så. Vi har besökare på höger sida. Tjena! Ni kom smygande, vi hörde inte igen när ni kom. Ni är lite försiktiga när ni är här, va? Ni kanske brukar vara här ganska ofta, eller? Den andra gången jag är här. Är det?
Du var försiktig med alla hål och grejer. Jag var van att bestämma över det, men gå inte så nära kanten, för det är jättelöst där. Så att det är jättehögt. Hur långt är det bort till det andra huset? På den här vägen man finns här. Ja. Då går man bara lite längre. Så på den här asfaltvägen? Ja. Ser man huset från? Tar du kort? Nej, men måste gå in. Nej, ja, den är igång kanske. Fast det är kanske inte så bra vad det är, för där finns det så här 200 meter. Det är för hans YouTube-kanal. Ja, det är för hans YouTube-kanal. Ja, som vi filmar. Kan vara med på det? Ja. Får vi det? Vad sa du? Ja. Absolut, inga konstigheter. Vinka inte kameran. Vi spelar in nu. Ja, nu spelar vi in. Hej, hej! Hej, hej! Det är liksom Grängesberg, båda två. Ja. Ja. Det är andra gången jag är här. Jag har varit en gång till Grängesberg för 5-10 år sedan. 10. Ja. Och det hör rasa mer nu. Ja. Jaha, men då går vi och kollar på det andra huset som han tipsade oss om, den lilla grabben. Det var jättesnällt. Och den ska ju ligga här borta efter asfaltvägen, va? Om man går uppåt. Var det asfalt? Ja, eller var det inte? Var det grus? Men vi... Vad sa du? Är du nöjd av filmningen här eller? Ja. Jag får ju lägga in en liten voice-over här. Ja. På det första. Ja. Jag har tagit lite bilder du kan ta. Ja. Så det är beklagligt att det var så mycket folk här så jag filmade. Så det blir en liten... Ja, det blev en liten voice-over där. Så, men så är det. Nu ska vi leta efter det vita huset. Här kommer de, våra guider. Det andra huset är på den vägen. Vad sa du? Jag tror det här nere och så åker man så. Då såg vi någon så tror jag hade skjutit ett rådjur. Då var det blod på backen och då såg vi att det var ett ödehus där. Jaså? Jag tror okay. Det var här nere. Nu kan det ju hända att ni hamnar på min YouTube, men ni gör väl ingenting, va? Nej. Nej. Nej, det är okej för dig också. Om du råkar hamna på min YouTube. På min YouTube-sida. Jaha, nej. Nej, bra. Det är lite kul med lite guidning så här. Jag har ju bott i Grängesberg hela mitt liv. Ja. Så jag vet lite saker. Ja, men det är jättebra. Folk flyttade härifrån. Ja. För att det var rasrisk. Okej. Okay. Jo, men det har jag hört. Och sen, du vet Skärningen? Ja, det är där vi var förut. Ja. Ja. Jag tror där har det varit som ett gruvhål. Och sen, eller nej, jag tror det bara har varit vatten där och så har de fått okay. Vatten. Ja, det här hade vi inte hittat. Nej. Kul. Det ligger massa bilar. Ja, men det är de sånt fall. Som du har inte du varit här en gång? Nej, inte här. Jag tänkte om du har sett bilarna. Ja, men de har jag bara sett foton. Jaha, oj. Ja, det här var ju också lite häftigt. Oj, kolla här. Oj. Salt. Utfällningar. Det är lite coolt. Är det salt? Ja, vad är det där? Utfällningar, salt från betongen. Här är ingen biologi. Oj. Tänk inte det saltet. Jag ska kolla. Trappan. Nej. Där kan vi inte gå upp. Tack. För den kommer rasa. Här verkar det som att... Källare. Jag hatar spindlar. Gammal värmepanna. Gör man kollningen längre där borta? Eller?
Då får vi gå på utsidan. Här är nog också bort. Här är bort ett handfat tror jag. Jag kan tvätta händerna. Är det utgång här också? Är det utgång här? Mm. Och jag... Det fanns massa mark och träd som hade växt upp. Ja, jag såg det. Ja, det är bra. Kan du hålla i mig, André? Va? Kan du hålla i mig? Jag ska ta the camera. Men var det våra fiklar nu? De är där borta. Det är ingen fara. De har vi koll på. Jag tror att det är bara vi här. Ja. Ja, här är till de här gamla fabriksbyggnaderna. Var har du varit här? Det kan ha varit ett kontor av något slag. Det verkar inte vara något mer runt omkring. Jag får med att jag hade en bild på det här såg ut från första början. Men jag kommer inte ihåg om jag har fått få den. Kolla det, för sånt kan ju vara lite intressant att jämföra med. Här har säkert huvudingången varit, ska jag tro. Nej, där är den ju. Ja. Oj, jäklar vad skrot. Åh, shit. Det här måste vara en... Här är en bildörr. Ja. Ja. Jag tror det här är en kapitän. Opel kapitän. Ja. Den här dörren har han satt. Ja, det har han nog gjort. Den har han rostat bort. Ja. Men när jag var här så var den där härifrån. Okej. Det låg en till bil här. Jag tror det är en kapitän. Kommentera gärna i här nere så om du vet vad det är. I kommentarerna. Du kan ju det där. Här är den där blåa bilen som du hade på. Det var inte den. Nej, det måste vara en annan va? Ja. Det här är nog också en Opel av en slag. Ja. Häftigt. Ja. Där ligger en bubbla. Ja. Det här var ju en liten bonus det här också. Ja. Verkligen. Det var kul att filma. Ja, i mörker. Ja. Nu ser man ju. Ja, jag vet. Här har vi också någonting. Här, hela området här. Var ju fullt med byggnader förut. Gamla Grängesberg. Här har man byggt upp med sten. Är det bra? Borg. Heter du Borg? Heter du Borg? Björn Borg. Vad heter ni förresten? Jag vill inte fråga det. André. Vad heter du då? Liam. Liam. Jag heter Sandra och det är Daniel. Och jag är Daniel. Nej, kolla, det här. Oj. Ja. Kan jag titta skärmen på ditt namn på YouTube? Ja, det kan jag. Kan har du YouTube? Ja. Alltså på min mobil. Alltså. Ja. Ja, jag kan jag har inte en sån här YouTube-kanal. Nej. Jaha, det var bara liksom
Ja. Varför? Kolla här. Det är krigs. Här. Ja. Ja. Det är sängar. Säg nu, det här har varit... Ja, här inne står ju sängar. Alltså kolla, där är sängar. Vänta, får vi se vart vi är? Här är sängar. Där är gamla sängar. Det är sängar överallt. Kolla här, för det, alltså, det är ju hela vägen. Kolla ut här. Oj. Jag ska gå ut här fram. Bara. Oj, vad var det för dig? Det är också från sig. Ja, det måste det vara. Ja, det är det. Ja, det är ju någon sov. Där har du en liten... Det har stått en kamin här inne också. Kanske arbetarna som har sovit här. Kan vara så. Ska vi filma på baksidan? Ja, jag kan kolla där. Behöver du hjälp eller? Ja, det går bra. Också någon grej. Nej, fanns ingenting. Det var bara en vägg. Ja. Ja, men kolla. Har det varit någon fängelse? Kolla låsen på dörren. Ja, jag vet. Jag tror den också var. Ja, men det är det. Ja, det är det. Det ser ut som att det här är gången. Men alltså kolla, det är ju... Kanske går det hittills. Okej, vart det svängelse? Typ. Jag tänkte att det var så högt. Kanske har varit stängsel här uppe, runt om. Men varför har det fängelse här? Det måste vi googla. Ja. Det svänger så. Om jag tänker över den här vallen, det kanske har varit några staket runt om här. Så här ingången här. Och som... Ja, luktar det? Jag kände också. Gjorde det? Mm. Vadå? Luktar det någonting? Typ svavel eller något? Ja. Mm. Okay. Ja. Jäklar. Ja. Kul att du kände samtidigt. Ja, jag stod på dig att du kände det. Jag känner också någonting. Ja, det är svavel, alltså sånt som, jag vet inte vart... Tändsticka. Tändsticka. Ja, jag känner att det är lite brukar rök. Mm. Det är lite coolt alltså att det är... Ja. Märkligt, märklig byggnad. Det är som en infart här. Har de byggt upp med sten runt omkring. Jag misstänker att det har varit typ någon sån här fångvårds... Och att det har stått staket eller taggtråd eller något sånt på toppen. Det är en skylt där va? Jag vet inte vad det är. Ska jag gå upp? Ja, ah, det är en stol. Ja, det var sits. Det va? Ja. Ska jag gå upp och kolla vad som finns där uppe? Nej, det behöver du inte göra. Det kanske finns något intressant där. Det är nog bara sten. Skulle jag tro. Man ska kunna gå runt den här bara. Eller är det överkurs? Ja. Gå runt den här. Och så är det dike här, så det. Det här måste vi googla på sen. För det här var riktigt intressant. Det är en kabin då. Fasta. Ja, det är det. Ja, jag tror att det har varit något. Fängelse typ. Ja. Toaletter eller...
här vallen. Ja. Ja, det är vall. Vi skulle dra en massa bil, men nu... Ska vi gå tillbaka? Eller? Ja. Vart var det vi la våra titlar? Vi ska gå dit nu. Ditåt. Aha. Eller? Jo. Jo. Jo, ditåt. Där på den vallen där på. Ja. Ja, det här var jättekonstigt. Ja. Var kommer videon leta? Det vet jag inte. Besök i gamla Gränges. Ta fram din telefon då. Och så tar du kort på min sida. Kan du söka på den? Ska jag göra det eller? Ja. Vad är det här för hus? Det vet jag inte. Det är nog bara en bild. Det är nog bara en bild, ja. Du ser, jag har ju 124 stycken videos på den kanalen. Så det, jag ska kolla på det. Ja, det tycker jag ska göra. Jag ska kolla på dem som det är något intressant. Ja, ja, lite intressant där. Så det är ju... Det är så mycket mygg. Vi ska gå här, pojkar. Hon följer troget dig. Ja. Oj, vad bra. Hallå. Ja, här är det ju. Kom här. Du kan titta in i väggen. Jag har inte hittat någonting. Det är bra att du är med. Ja. Visa vägen. Jag vet vägen hem. Måste vara... Hej hej. Hej hej. Där har du. Undrar vad det varit. Om det är någon som vet vad det är, kommentera. För det där var riktigt intressant. Jag tippar nästan på ett... Ja. Eller om de kanske haft dynamit. Nej, det var ju sängar där inne. Ja. Det vet man aldrig. Det ska jag kolla sen, för jag har den här listan på alla platser. Ja. Kan vi få hjälp oss med dem? Ja. Hej, hej! Det är lite mygg, ja. Jag känner. Det luktar jättekonstigt där. Någon där, någon där. Jag vet inte. Kanske är några folk från förr i tiden som går fortfarande. Spöken. Ja, du spökar ju här. Det kan jag nog göra. Det gör det. Så då, då har man en liten bit. Ska vi bara gå till bilen. Ja. Fin tröja du har. Jag vill också ha en sån. Ja. Ja. Jaha, det var väl allt härifrån. Grängesberg. Och det här, det är ju en riktigt häftig plats. Och jag vill passa på att tacka André och Liam för guidningen på området. Vi tackar väl dem så hittar vi ju några fler hus som inte jag visste om. Så det var jätteschysst. Det var kul att ha dem med under hela turen här. Så glöm inte bort att prenumerera, gilla, kommentera. Så hörs vi i nästa film. Tack så mycket. Hej då! I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down, I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns, who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it, it's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now, I won't stop till I wear the crown.